makrill. Det är lunch någonstans i världen. Klockan är 12. Här är Ekot. Ja, men vad fan, tänk lite själv då. Fan också. Ja, men vad fan, kom igen nu. Vad fan har det här på med? Polis, där var det, skjuter jag! Lugn. Hejsan, mamma och pappa. Kom hit. Du ska komma hit. Sånt här chans får man bara en gång i livet, tänkte jag. Det är bland det värsta jag vet. Så jävla långsamt får det inte gå, alltså. Ni är så jävla dumma i huvudet. Inte ett jävla skit. Det här hade ju vilken 15-åring som helst gjort bättre. Där är du, hej! Är det Hans? Oj, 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 oj. Det är Bingo Berra. Hej med dig! Hej då!